Är du intresserad av att jobba som personlig tränare? I så fall tycker jag du ska komma på Safe Educations inspirationskväll den 28 november. Du kommer få chans att träffa branschfolk, våra lärare och tidigare elever. Och jag kommer föreläsa på temat personlig träning och digitala verktyg. Och berätta vad som krävs av tränare idag och för att man ska lyckas i framtidens träningsbransch. Om du är intresserad av det här så behöver du anmäla dig via länken nedan. Så gör det, så ses vi den 28 november.